Behovet av blod är precis lika stort hos djur som hos oss människor och kan vara skillnaden mellan liv och död. För att kunna erbjuda svårt sjuka patienter livsviktig behandling är vi beroende av djurägare och deras djur att komma till oss och göra en frivillig insats i form av blodgivning. Det är viktigt att hunden ligger på det här sättet för att man ska komma åt halsen ordentligt, för det är halsvenen som vi kommer att sticka i och ta blodet ifrån. Jag börjar med att raka lite grann. Nu ska jag ta och tvätta lite där jag har rakat. Nu är det dags att påbörja tappningen och då är det jätteviktigt att vi känner av innan att hunden är lugn och bekväm i situationen. Nu startar jag en vakuumpump som jag har för att hjälpa till att tappningen ska gå lite grann fortare. Nu tar jag av skyddshöljet härifrån nålen och så ska vi påbörja tappningen. Under blodgivningen så ligger hundarna lugnt och stilla och vi känner hela tiden av så att de är trygga i situationen. De får inget lugnande utan gör det helt av fri vilja. Bra, vad du duktig. Jättebra. Vad som krävs för att en hund ska kunna bli blodgivare är att den väger över 27 kilo, är mellan 1-4 år när man startar upp, att den är född i Sverige och inte varit utomlands. Om det är en tik så ska den inte ha varit dräktig och inte planeras att få valpar. Man ska inte heller ha mottagit någon form av blodprodukt själv. Och så det allra viktigaste är att man ska ha ett lugnt och trevligt temperament för att kunna klara av situationen. Under tappningens gång så har jag en liten våg här som räknar hur mycket blod vi tar. Så det är den jag håller koll på för att se när det är dags att avsluta. En tappning tar ungefär 5-7 minuter. Och hundarna brukar inte känna av det. Det är ett litet stick genom huden och sen känner de ingenting utan ligger lugnt, stilla och vilar. Nu är vi klara med tappningen. Då ska blodgivaren få ligga kvar en liten stund. En blodgivarhund kan komma och lämna blod här på djursjukhuset var tredje månad. Och då tar vi 450 ml och det är precis samma som vi människor gör när vi är och lämnar blod. Nu vänder jag påsen lite grann försiktigt för att blodet vi har tagit ska blanda sig med den antikoagulanslösning som finns i påsen. Den här påsen får nu vila lite grann för att sedan centrifugeras i en stor centrifug som sedan går in i en press där det pressas ut blodplasma i en påse och röda blodkroppar i en annan. Och på så vis så har en påse blivit två olika blodprodukter som kan rädda två liv. Nu har du varit jätteduktig och gjort en livräddande insats.